Förstår du, sa Rosie på besök. Se Hanna bron och dissa på den bläcka. Fred efter juli är det vitt. Och idag ska vara Rosie få 12 ukers vaccin. Se. Dissa fick den på torsdag. Åh, vad härligt han bläcker. Timon! Vad så? Som en stormningssäng och Carola, du leker ju som en stormning. Ut på varandra nu, eller?